Vatten är grunden för allt liv på vår planet. Rent vatten är en grundförutsättning för människors välmående samt för naturen och dess funktioner. I Åbo ekonomiska region konsumeras ungefär 65 000 kubikmeter vatten per dygn. Avloppsvattnet från de 14 kommunerna i Åbo-regionen leds till Åbo avloppsreningsverk för behandling. Reningsverket är beläget i ett underjordiskt grottsystem nära stadens centrum. Reningsverket behandlar avloppsvatten smidigt med hänsyn till årstider och tar utmaningar orsakade av klimatförändringen i beaktande. Reningsprocessen fungerar året runt under stabila förhållanden från mekanisk rening till avlägsnande av näringsämnen i olika stadier. Reningsresultaten av avloppsvattnet är i världsklass. Vi är väldigt nöjda med anläggningens verksamhet. Genom att optimera avloppsreningsverkets drift och utveckla energieffektiviteten har vi kunnat minska fosforbelastningen i Östersjön med över 75%. Effektiviteten och funktionaliteten av avloppsvattenreningen övervakas dygnet runt. Under drifttiden har avloppsreningsverkets processeffektivitet förbättrats kontinuerligt genom ett aktivt utvecklingsarbete. I reningsverkets behandlingsanläggning för passeringsvatten kan även toppflöden av dagvatten behandlas utan att riskera den biologiska processen. Värmeåtervinning från det renade avloppsvattnet med hjälp av värmepumpar är en internationellt betydande innovation. Reningsverket i sin helhet producerar över 10 gånger mer energi än det använder. Med energin som avloppsvattnet innehåller produceras fjärrvärme för cirka 15 000 bostäder och nästan all fjärrkyla i regionen. Slam som uppkommer i avloppsvattenreningen behandlas på biogasverket i Åbo. Biogasen från anläggningen utnyttjas som elektricitet och värme. Biogasen förädlas även till drivmedel. Resterande fasta ämnen återvinns och används som näringsämnen. I sin helhet är avloppsvattnets reningsprocess ett utmärkt exempel på funktionaliteten i cirkulär ekonomi. Reningsverkets verksamhet baserar sig på utmärkt tekniskt och ekonomiskt kunnande samt på optimerade verksamhetsmodeller. Slutresultatet är världens bästa avloppsvattenrening. Denna kunskap kan utnyttjas över hela världen. Intresset för kunnande inom avloppsvattenhantering har varit stort och tusentals gäster från hela världen besöker anläggningen årligen. I Åbo-regionen har avloppsvattenrening av hög kvalitet säkerställts genom regionalt samarbete och yrkeskunnig personal. Som resultat har säkra och hållbara vattenförsörjningstjänster skapats för regionens samtliga invånare och för näringslivet. Den innovativa helheten är av global toppklass, säker, högklassig, ekonomisk och miljövänlig. Vi vill gärna dela med oss av vår spetskompetens inom vattenförsörjning.